kommer ta illa upp av följande content och jag gör det här bara på skämt. Tjena varm screenshot här och välkommen till en ny roast. Så jag chillade runt på mobilen, gick in på Snapchat och såg att Alfons Anderberg hade skickat en snap. Och det var en video där han sa att jag skulle roasta en tjej. Och förresten så länkar jag Alfons Anderbergs kanal i beskrivningen. In och checka den, den är skitnice. Vilken kanal undrar ni kanske? Jo, Nathalie Engdahls kanal. Jag vill dö! Ja, hon är ju minst sagt, vad ska man säga, cringe-videos. Så, nu börjar vi kolla. Så kör vi. Hej! Aj, där gick mina öron sönder. Men seriöst, skaffa en ny mic. För det piper som fan alltså. Man får huvudvärk. Välkommen till en ny video på min kanal. Alla mina små sötisar. Idag ska inte vi hålla på med slime, men det är att jag ska bara visa er slime. Men om du inte ska hålla på med slime i videon, så varför ska du ens visa slime då? Och idag ska vi ha så här trend som... Så det märks att hon inte har skrivit manus, för det känns som hon inte vet för riktigt vad hon ska säga. Men det är ett vanligt nybörjarmisstag. Sjunga utan att höra sig själv. Okej, okay, det här kommer bli så cringe, men... Okej, okay, vi kör All I Need med Jockiboi. No, God! No, God, please, no! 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 Åh nej, varför tar du den låten som även i läget när du la ut den här videon, alltså 6 juni 2017, som är 4 månader sedan All I Need lades ut. Alltså är den väldigt uttjatad, och om du fortfarande gillar All I Need så är det helt okej. Okay. Men då borde du kolla upp vilka låtar andra personer tycker om i det läget, så att de som inte... Som de som tittar också tycker att den låten som du väljer är bra. Som till exempel My Addiction som var lite populär i det läget. Så varför tog du just All I Need? Why? Underwater, I feel like I'm underwater. Yes, I can get to you. Moving closer. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. You can't see my front away to you. I'm so trying to. I hate that you fall in, I know I... Kan du sjunga lite lägre, tack? Can blame you, who is to love you but me, so clear to see. You are all I need. Någonting jag undrar är varför hon ens la ut det här in the first place. Jag menar, hon sa i början. Okej, okay, det här kommer bli så cringe, men... Inte ute om du tycker att det är cringe. Du har liksom till och med cringe i titeln. Jag skulle inte riktigt vilja lägga ut någonting som är cringe. Nu! Hej, Hampus Gustafsson här med ett videoklipp. Och jag ska göra en ice pocket challenge. I want to die. 1, 2, 3. Ännu värre. Nice. I hate that you fallen. I know I can blame you. Who is it? I'm Michael Jordan. Stop it. Get some help. I love you but me so glad to see. You are all I need. Har du hört talas om redigering? Man kan liksom klippa bort när man cringear. Snälla, gör det i framtiden. Okej, okay, det var en liten snutt av den. För jag hör, alltså jag hör verkligen inte när jag pratar heller. Det var lite, jag kommer bara sjunga lite av varje, för annars kommer det bli en aslång video. Säger du att det kommer bli en aslång video? För det är den ju inte. Verkligen inte. Det är Maj. Det är My Addiction med Joakim Lundell. Alltså jag känner massa sådana, men alltså... For fuck's sake!
Jo men ja, så nu kan du ta den. Jag menar två Jocke Boy låtar riktigt kreativt val. I'm dreaming, my addiction can't stop me from dreaming, I'm healing. What would I know, if I let go? Ja, du sjöng lite fel där va? Så du hade lärt in dig Joakim Lundells All I Need, men inte den låten som du sjunger nu. I'm gonna song. Well, all alone. Om du inte kan texten så ta inte låten för helvete. I'm healing. Okej, jag kan sjunga den här Shape. Det här är Shape of You med Ed Sheeran. Så nu ska vi sjunga. Jag kan inte den jättebra, men vi kör. Ja, inte Jocke Boy. Men fortfarande, om du inte kan låten så ta inte låten. The club is in the place, please to find the lovers at the bar is where I go. Me and my friends at the table do shop, took a bus and we talk slow. Come on, we start the conversation, they trust me and trust me, I give it a chance. Now I put my hands up in an air jukebox and then we start to dance. Sing like girl, you know I... Om jag inte har sagt det här tidigare så är den här videon väldigt enformig. Först så sjunger hon en låt, pratar lite, sjunger en låt till, pratar lite, sjunger en låt till. Det är liksom hela videon och den är 10 minuter lång. Yeah. Want your love was sent made for somebody like me. Come now, follow my... Sluta gör rörelser hela tiden. Det är jättejobbigt, for real alltså. Det blir bara cringe. Det är typ som Musical.ly, fast när hon sjunger istället. Yeah. I may be crazy, don't mad me and say boy, let's not talk too much, grab on my waist. Det finns inte så mycket mer att säga om den här videon som jag redan har sagt, mer att hon sjunger inte så jättebra. Alltså inte för att vara elak, men alltså... Du gör inte det. Men det är bara min åsikt. Andra kanske tycker du sjunger bra. Så det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den. I så fall gilla den. Dela den. Och prenumerera. Tack för att ni har kollat. Hej då.